my god. När ni ser det här så är det ju ute. Jag ska släppa ett sminkmärke. Det heter Kaja. Men när jag spelar in det här så är det onsdag. Det är alltså dagen efter jag släppte min första teaser på Instagram. Så idag så är dagen då vi ska gå ut med att det heter Kaja. Det är ett sminkmärke. Det blir en fet jävla teaservideo. Ni har ju sett det här innan. Den kommer här. Och idag så ska vi sätta ut affischer eller planscher som vi har gjort för ett tag sedan. För att börja hinta lite och innan videon som släpps ikväll klockan 18. Och jag har på mig en Kaja-tröja. Och här bakom så står det: Real queens fix each other's crowns. Och jag lovar att jag ska berätta allt om, att jag ska berätta allt om varumärket, om Kaja. Hur vi brandar varumärket, hur vi har tänkt. För vi är inte ett vanligt sminkvarumärke. Och jag vill visa er mina partners. Jag vill visa er, jag kan inte visa er sminket än. För att, eftersom att hemsidan inte är live än och så vidare, så får det vänta lite. Men jag tror inte ni förstår hur mycket det här betyder för mig. Det här är min största dröm som har gått till upplevelse. Men nu så ska vi ta hundarna som sitter och leker tillsammans här. Och vi ska åka till H&M's showroom för att kolla lite kläder. Men den här videon är, ja, det blir ju reklam för mitt varumärke Kaja. Kaja! Alltså det är så snyggt. Shit, ni förstår inte hur mycket jag har väntat på att få berätta det här för er. För cirka 1 år sedan och 2 månader så bestämde vi ska göra ett sminkvarumärke tillsammans med de här killarna som är mina partners. Vid första mötet så döpte vi det till Kaja. Jag ska berätta hela historien sen. Nu börjar den här jävla resan. I alla fall. Dagen tära har jag matchat min Kaja-tröja med byxorna. Jag kommer berätta mer om detta också sen. För det här är ju inte smink. I will tell you. Jag kunde inte ta med er till H&M showroom för att det blev för mycket med hundar och kläder. Och jag ska vara trevlig. Jag kan lägga in lite bilder här från där. Men nu vill jag välkomna er till Kajas kontor. Här har vi dem. Det är alltså de där två gubbarna där borta som jag inte fått visa tidigare. Men här är vi, det är vi som är Kaja. We are Kaja. We are Kaja. Och idag så ska vi ta ut affischerna som jag sa tidigare. De ser ut så här. Så det är här allting skapas. Här har vi gömt alla våra produkter som kommer lanseras. This is where the magic happens, så att säga. Så nu sitter vi alla och jobbar med olika grejer. Senare idag så ska vi komma ut med vår teaser nummer 2. Den är precis sett, den är helt magisk. Och ja. Jag har precis fått köpa lite hundgrejer till kontoret. Nu har de fått en ny pläd här. Jättegoshi. Jag får så jävla många frågor från vart det jag köper. Jag köpte det här från ett ställe Höks på Kungsgatan heter det, va. Och sen har de fått lite nya vattenskålar. Ja, är du glad? Samma, jag har fått en ny sele. För att jag gillar inte när hundar har såna här koppel runt halsen. Och så har de fått lite godis och ben. Och det här är på typ 1000 spänn. Det är så dyrt med hundgrejer. Hörrni, hur taggade är ni? Mycket! Och nervösa, oroliga och allt möjligt. Jag är inte orolig. Bra. Jag är bara taggad. Bra. Gud vad härligt. Mm. Då är det... Ge oss ditt lugn. Jag ger er det. Där. Namaste. De här ser liksom ut så här. Vad är det som händer? De här klistermärkena ska vi sätta upp. Vi ska attackera Stockholm. Ja. Med de här klistermärkena. Men jag satte dem på fel håll på min dator. Jag måste ändra. Bum, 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 bum. Mm, tycker du är fin? Ja. Väldigt fin Kaja-färg måste jag säga. Är vi nöjda? Nöjd, nöjd, nöjd. Jag tror inte ni fattar hur mycket vi satt och bara, alltså för att, hur ska det här se ett vara? Ska det vara lite mer ihop? Ska det vara lite mer öppet?
så mycket. Ja, det var helt sjukt. Alltså bara, men bara liksom identiteten av hela varumärket var, ja. Jag har inte berättat än hur vi har tänkt, alltså vem Kaja är. Kom. Vi firar att idag lanserar vi vad det är för varumärke. Med lite Phil's Burger, pommes, ännu mer pommes, dips. Alla är lyckliga. Alla är glada. Some people might even have called me a dreamer at time. Det där kommer våra jävlar vad snyggt. Men du ser den där lilla pipen som sticker ut där på långsidan. Fan vad lyxig. Eller hur? Ja. Skulle mysa bara. Vad tänker du för en gud? Så lite på att filma sin film. Lilla matchen bara gå. Va? Jag filmat så länge. Nej, jag började nyss. Lilla Borg är inte din kompis. Det är jag som är din bästa kompis. Han är en normal i vanliga fall. Nu ska vi sätta ut de här affischerna och post-it-lapparna över Stockholms elits stugplan. Men om folk kommer fatta? Nej, det tror jag inte. Men de är olagliga. Allt som är olagligt i tre är roligt. Jag går inte. Bra med gardiner, ja. I am Kaja. Benjamin! Nej. Hur sjukt? Vem är Kaja? Är det du eller är det jag eller? Är det han eller är det en hen eller? Är det Robin Gardin? Jag tror först det var Alesso-gänget här. Ja. Det är, vi har inte fått någon grossvete. Nej, jag ska fixa det. Hur många har du hängt upp idag? När har du? Ska du själv gå runt och hänga upp typ ett stycke? Shit. Nej, vi har ett företag som gör det. Ska jag bara göra så här? Står det? Kaja was here. Jäklar, kan inte jag få en sån där? Jo. Jag ska ha den på min jacka. Kaja was here. Men det finns mer, det finns you are Kaja. Vad säger, vad hade du på dig så här? Bam. Oh. Och sen bam. Så. Nice. Kolla på Benjamin. Rappen sista, ja. En rappen Kadir, ja. Yes. Hörrni, nu går vi då. Aj, yeah. Ja. Okay, it's here. Okay, yeah. Hur lång tid har vi kvar? Om 33 minuter. Alltså, fattar någon på det här kontoret vad är det som kommer att hända? Det är här det händer. Eller vad de sjunger. Det här det händer. Det är lite tomt här nu. Ja, men när folk är ute och tar sidor och... Var är mycket någonstans? Jag sitter på den telefonen lite. Men gud, kan han inte hålla på med nu? Nej, det här kan jag känna att det inte är riktigt där. Mm. Någonting. Just det. Känna att du måste liksom inreda på ett lite mer fördelaktigt. Okej, nu ska jag hålla upp. Bianca. Ja. Så ja. Nu kan man jobba i lugn och ro här. Känner faktiskt samma sak. Alltså vad fan? Vi borde byta ut alla tavlor här. Det tror jag kommer ske om max 10 minuter. Nu ska jag skriva texten till bloggen lägger så kommer upp 18:00. Oh my god, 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 oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Jag ska skriva då. Välkomna in till Kajas värld. Den där lilla inblicken i Kajas värld. Hoppas att ni gillar det. Inblicken in i Kajas värld. Gud vad skönt för dig att kunna berätta allting nu. Nej men alltså. Det var lätt. 5 minuter kvar. Vad
Okej, nu måste vi se. Nu har vi gjort, blogginlägget är klart. Youtube-videon ligger, vad heter det? Redo att publiceras. Allt är klart på Instagram, vi ska bara trycka på dela. Jag har inte det här, det är konstigt. Vi sitter med hemsidan, vi sitter med Kajas Youtube-video. Vi sitter med Kajas Instagram-profil nu. Och nu är det sista jobbet som bara ska göras klart. Den ja. Jo, den där står i mitten där uppe. Och jag vloggar samtidigt. Nej, får jag börja samtidigt? Nej, det gör den inte. 4 minuter. 4 minuter! Nu börjar Micke ta sig tröjan. Ja, det nu blir fan dags att ta sig tröjan. Du var nära Bianca Ingrosso, en av Sveriges starkaste influencers. Nej, vad fan, det är fel. Men vi frågar om du ska med dig. Egen personligheter står det. Ja, men ska du ha med den? Det sticker inte med. Vi skickar ut pressrelease nu, oh my god. Då har du fel text. Då måste jag klippa ur. Men då har den texten. Ready to go. So now the journey begins. Nej men alltså jag håller på att dö. Är ni beredda? Vi ringer! Oh my god. Och så dåligt wifi. Nu är det inte! Nej men jag dör. Får se. Okej, nu måste vi. Oj vänta, det bara kommer ni följa. Nej. Vadå, var? Till Kaja. Kolla, det bara vibrerar hela min hand. Oh my god. Alltså, ser du? Jag ser. Nej men vänta. Nej men håll i hennes mobil. Håll i hennes mobil. Det kommer bara följa. Nej men håll. Nej men alltså den vibrator. Nej men jag gör det. Nej, jag har ont i magen. Jag måste koncentrera mig. Oh my god. Nu är det ute. Klockan är 8. Jag är helt död, jag kan inte tänka, jag är helt paj. Nu ska vi gå hem och äta middag. Hundarna ska rastas. Jag kan inte fatta det ute. Åh gud, jag är helt slut. Nu, Filip står och kokar upp rester. Thai, red curry with chicken. Och lagar sallad till mig. För det fanns inte rester nog till mig. Och jag ska bara spela in ett samarbete. Sen ska jag ut med hundarna. Sen tror jag helt ärligt att jag bara ska sova. Jag lämnade till och med datorn på kontoret för att jag bara... Nej, jag ska inte jobba mer idag. Jag tänker mig så här. Den här videon fortsätter jag imorgon. Men vilken jävla dag. But I see you tomorrow, guys. Nu är det dagen efter och jag säger god morgon. Vill ni också säga god morgon? God morgon. Vill du säga god morgon? God morgon. Vi ska ha... Ja, nu återgår vi till vanliga Kaja-arbetslivet. Jag glömde äta min frukost, jag har med mig frukost. Och jag glömde sminka mig, så jag har med mig mitt smink. Eller glöm, jag hann inte för jag försov mig. Men nu ska vi ha, vad har vi, produktutvecklingsmöte? Produktutvecklingsmöte, vi håller på lite med sajten och tittar lite på antalet besökare igår. Idag ska vi förhoppningsvis lägga ut en till, inte teaser-video utan en till video. Men vi har lite strul med den, så det är väl typ det vi ska jobba mycket med. Var de duktiga? Ja, jätteduktiga, kissa bajsa. Nej men titta vad ni var fina då. Vad har du på dig för halsband? Ringar, armband. Oj, ta det lugnt. Får jag se, snyggt, får jag se den här ringar och armband. Idag körde jag en liten dubbel. Wow, och så. Wow. Represent. Samma här. Jag känner typ att jag också skulle vilja förtydliga, eftersom att alla verkar tro att allting jag har designat är under samma paraply. Just det. Att liksom min parfym, eller parfymerna, det var tillsammans med Nordic Feel. Och det var limited, nu pratar jag med min kamera. Pratar med sin kamera. Jag bara, varför säger du? Ja, Nej, du får prata. Nej, det är bra. Mina parfymer gjorde, det var limited edition. Och det var liksom ett collab med Nordic Feel. Och de parfymerna kommer ju inte komma ut igen. Mina smycken, det är tillsammans med guldfynd. Så de som säljs ju bara på guldfynd hemsida och i deras butiker. Det kommer jag inte heller göra något mer.
Så det är ingenting med Kaja att göra. Så Kaja är liksom inte någonting i samarbete med. Finns inte på Nordic Feel. Inte hos Guldfynd. Alla vi som är i det här rummet, det är vi som har skapat det här. Det är vi som är styrelsen. Men bara så att ni vet det, för det är så många som skriver: kan man köpa din parfym också på Kaja? Nej, det är liksom, it has nothing to do with Kaja. Även fast jag är väldigt stolt över de grejerna, så är inte det Kajas värld. Fattar ni? Okej, nu har Stella kommit hit. Hola! Vi har plåtat ett samarbete. Och Micke har kommit hit och sitter med den sista filmen som ska upp på Instagram. Och jag sitter med min blogg. Som den andra Micke också sitter med. Och hjälper mig. Så jag kunde få en liten paus. Nu är klockan 6:09. Hundarna är helt utslagnade här i soffan. Ja. Jag ska faktiskt snart hem till Alice och käka middag och kolla på Vagens värld avsnittet där. För att ikväll så får man se början av våran resa med Kaja. So I see you there. Hej! Var är vi nu? I din fucking lägenhet. Alltså det är så fint här, men du har inte visat någonting på din. Men du får visa. För jag ska visa innan du visar. So we're in Alice's apartment. Hundarna sitter och äter lyxmiddag. Verkligen lyx. Jag får inte vara i det här. De trycker i sig. Undrar om Jaha, han inte äter lika mycket. Nej. Okej, so this is your kitchen. Alltså det är så fint. Vad är köket ifrån? In toto. In toto. Fett snyggt. Jävligt snyggt. Så här har ni vit stenskiva. Mm. Som ser ut så. Och så har ni det här kaklet, vill jag också ha. Ja, tips. Filip var skeptisk först för att de ser fett små ut när man valar det. Nej, alltså det är jättefint. Snygg lampa och så har ni svart liksom. Jag ska inte. Skönt med diskmaskin. Ja, den är bred. Ja, verkligen. Och så kommer man här och då har ni ett bord ifrån. Det lilla möblemanget. Gud, det här är en massa reklam egentligen. Ja, men jag tänker att folk ändå kommer fråga, det är intressant. Okay. De här stolarna har jag också. Mm. Eller jag ska sälja mina rosa, jag har en sån här. De är fett fina. By Crea. By Crea. Den här är måttbeställd, för den är ganska smal. Jättefint. Och här är inte klart den. Nej. Alls. Men det här kommer klart, det ska upp en glasvägg. Och ska skaffa hund. Hon har förberett här för hundarna. Oj, nu rapar jag. Nu ska vi kolla Wahlgrens värld. För att, som jag sa, Kaja visas ju på Wahlgrens värld ikväll. Så Filippa är i Göteborg och din pojkvän är på hockey. Han kommer snart. Sånt här gör inte jag ofta alltså. Nej, och jag är så glad. Oh, jag blir obekväm. Okej. Okay, bye. Nu ska vi äta middag. Sallad ifrån Holy Greens. Hur många gånger äter jag där i veckan? Cirka 5. Gud, vad trevligt. Wowza. Yum. Det är mina investerare. Micke och Jesper, världens bästa människor. Gosse, älskling. Ja. Gosse.